Identifieringen med socialskyddssignumet kommer nu också till kursproven i ABITI. Om en studerande inte vill använda sitt riktiga så kan man hitta på ett socialskyddssignum på följande sätt. Gå till www.telepartikkeli.net/tunnusgeneratori. Så går man till laske henkilötunnuksen tarkistusmärkki. Här kan jag skriva in födelsedatumet som det är rätt. Och därefter får jag hitta på de tre första tecknen och så får jag det fjärde. Till exempel så här. Och det här är alltså det socialskyddssignumet som jag kan använda i ABITI-kursproven framdels.